Oh, I don't see you, man. Push up. Get it, bro. One push on, mate. Nice. I mean, they're nice. And then there was my AWK, one squad. Hello, bro. Rätt. Ja, en är på högersidan. Så schysst. Jag flyttar mig så att du inte blir träffad av den. Nej, ligg kvar i busken, Jag har folk fortfarande i husen nu. Vill du ha boosters? Det kan jag ta om du har extra. Ja, jag har en av varje. För jag blir skjuten på ett skott, vet du. Jag lägger en painkill och en energidryck. Okej. Måste börja röra oss in i cirkeln. Ja. Jag smokar hem bort då. Han börjar springa efter det. Jävla hans. Vad du ska göra det. Han borde komma springande som nu. Han är sovis. Jag är sämst. Fan hade jag inne av. Ja. Använd mig som bait istället. Jag ändrar där nere, tror jag. 16, 15. Jag tror han sprang neråt med tanke på att han smokade ut i hållet. What? Oh, no. Nice.